Jag sitter på ett hotellrum här i London efter ett event som Nikon har haft här på deras Science Museum. Det var ett jättebra event där vi fick lyssna lite på stories från lite olika adventures. Vad heter det på svenska? Vad blev det? Nu fick jag härdsmälta här. Som är ute och explorar världen. Det var jätteintressant, skitkul faktiskt. Pratar mycket om VR och framtiden och sådär. Och Nikon har ju redan visat upp och pratat om sina nya kameror som går under samlingsnamnet Key Mission. Och det finns tre olika kameror. Det är 360, då är den coolaste och den största kameran då. Vi har fått ut testexemplar och är absolut först med det. Så jag sitter här nu med den här kameran och är först i Norden med att kunna ta på den här och få leka lite med den. Så vi får den under en testperiod och ska försöka komma på vad jag ska göra med den. Så ni får jättegärna hjälpa mig att komma på vad ni skulle vilja se i 360-format. Jag tänkte vi skulle kolla lite snabbt bara i lådan vad som ligger i den. Jag måste erkänna att jag var lite hetsig, så jag har redan öppnat och dragit upp och slitit ut saker och ting i påsar. Men så ser det inte riktigt ut som det ska göra när man köper den och öppnar den för första gången. Men vi kollar i alla fall. Så ni får se. Bortsett från alla tråkiga böcker så ligger det ett sånt här cardboard-set då, så du kan använda din telefon för att se på lite 360-filmer. Om man inte har ett VR-headset hemma så funkar det bra. Sen här är alla grejer då. Det är lite halvtaskigt ljus inne på det här hotellrummet, men jag tror vi ska klara oss i alla fall. Naturligtvis massa delar som sladdar och lite fästen och sådär. Det finns två stycken extra linser. De här är till för om du ska använda den i vatten och ska ner till mindre eller mer, eller vad säger man, under 10 meter. Om du ska längre ner än 10 meter så behöver du sätta på de här, därför att vattnet i sin tur förstorar ju och förändrar bilden, och då behöver man de här linserna på för att det ska bli någonting, helt enkelt. Det låg med minneskort i den här, jag vet inte om det är någon pressgrej eller om det kommer vara med från början. Jag har redan satt i det till och med, så hetsig var jag. Och själva kameran då ligger här. Ska se om det här går med en hand. Så här ser den ut. Ska se lite bättre ljus här kanske, så. Det här är alltså Nikons 360-kamera. Den väger relativt mycket, det ryms mycket teknik i den. Men den har ett smidigt format som ni ser, ganska lätt hanterlig. Här har du en lucka där man har batteri och... Ska vi se hur man gör. Nu satte jag på den istället. En lucka i alla fall, där det finns batteri och där du laddar batteriet och stoppar in minneskortet helt enkelt. Gör du där. Lite standardfästen och sånt där. Här står lite specs. Nej, det gör det inte. Står sig bara 4K. Skitsamma. Men så här ser den ut. En härlig grej. Den är otroligt durable. Vad säger man? Tålig. Man kan bara slänga iväg den någonstans. Den är extremt stöttålig. Och vattentålig. Jag tror det står på kartongen, för nu kommer jag inte ihåg allting de har pratat om under dagen här. Jag är lite dåligt påläst. Det jag vet just nu i alla fall, för som gäller för mig som kör en testperiod här, det är att Android-appen är klar och iPhone eller iOS-appen kommer att komma förhoppningsvis den här eller nästa vecka, så att, tack och lov så har jag faktiskt en Android-telefon hemma så att jag kan få prova den på en gång. Men här i alla fall är lilla pärlan. Jag tror att den kommer ligga på 4999 kronor. Den kommer i, om det var mitten eller slutet på november, i butik. Och då kommer den att komma till Elgiganten och Mediamarkt kanske det var.
som får sälja den exklusivt under en period innan den sprids lite mer. Uppe i Norden så kommer det bara vara Sverige som saluför den då, helt enkelt. Därför att vi tillhör en marknad som faktiskt gillar actionkameror väldigt mycket. Så där kommer den finnas. Så det här är lilla pärlan. Så som sagt, kom gärna med tips och förslag på hur jag kan använda den. Vad är det ni vill se i 360? Det första jag kommer på tanken nu är att jag kommer att testa fler bilar och att jag då skulle kunna sätta den här på något vis i bilen när jag kör, så att man kan själv få flytta runt kameran och se hur det ser ut i baksätet och i framsätet och när man kör. Så this is it. Vad tycks?